Nu är cyklarna komna till Ungdómaarbeiðið. Här är Beinta Klakkstein och Kristian Eli. Som provar runt och provar. Hon tar bara den här, den här! Hon tar här färg till frätan, joj! Vill han när jag stämmer mest? Ja, jag har varit. Ja. Kan folk nå? Så här tittar du cyklar.